Hej och välkomna till min kanal. Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Alltså, skulle du inte mobbas? Hallå och välkommen till en ny video på min kanal. Välkomna till min kanal. Kat, idag är jag med mig. Nej, alltså jag orkar. Klockan är 10:10 på kvällen och här är ekot. Idag har jag med mig Robin. Det är inte min Robin för alla er som tror att det här är min Robin. Det är inte min Robin. Det här är Linn. De har en egen kanal som heter Linn Molle på YouTube. Så in och följ dem. Länk finns i beskrivningen. Nu tänkte vi köra igång med en video där vi pratar om era dilemma, problem eller whatsoever. Jag vet inte. Det här var riktigt dåligt. Hej och välkomna till min kanal. Det där var mycket bättre. Nu kör vi. Vi skrev på Instagram där vi bad er att skriva era problem till oss så vi kan hjälpa er med era problem. Varmt välkomna hit till mitt kök. Hur känns det att vara här? Bra. Bra. Ja, känns det? Känns det som att du är du lite het här nu mellan oss två brudar här? No. Fuck. Det var liksom målet. Jag heter Börs och Tänna idag. Jag har p-stav, har helt tappat sexlusten och vet inte hur jag ska göra. Är i ett förhållande. Och jag tror inte att det har med sexlusten att göra så mycket faktiskt. Det är hormoner och hormonpåverkan. Om du tycker att det påverkar dig så mycket så hade jag tagit ut den och bett om andra alternativ. Eller så kan man börja med att kontakta läkaren om man inte vill ta ut den. Kontakta läkare, förklara situationen och få kosttillskott som kanske hjälper med hormonbalansen. Mm. Men de kommer antagligen benet ut den i så fall. Då gör man efter den rekommendationen. Mm. Alltså grejen att jag tror att det är jäkligt olika också från person till person. Ja, verkligen. Alltså jag har haft p-stav, jag hade jätteproblem med den, men jag vet också att personen inte alls problem med den. Men så att prata med barnmorska, gynekolog eller som kan hjälpa dig. Viktigt är ju att prata med sin partner också. Kommunikation, det är alltid A och O, oavsett vad. Jag känner att jag har ingen lust och vill inte, eller kan inte, får inte igång det. Så att inte din partner känner att det är något fel på partnern. Det är lätt hänt. Om den ena partnern inte vill ha sex, då kan den andra partnern känna sig att det är fel på den själv. Så att prata, prata, prata. Och prata med läkaren. Så vi går vidare till nästa fråga, eller nästa problem så att säga. Min kille spelar sjukt mycket dator och har försökt prata med honom. Det går inte. Har ni några tips på hur man ska göra? Jag har ingen erfarenhet av det så jag vet inte. Slå en hammare i datorn. Alltså jag har faktiskt tips av det. Eller inte tips har jag inte, men jag har erfarenhet från just det här dilemmat. Jag kan säga så här att det funkar inte för oss för att vi skiljer vägar till slut. Det funkar inte, men såklart det går alltid. Familjeterapi, prata mycket som du sa. Kanske ha lite regler med hur mycket du kan sitta vid datorn. Ja, men precis. Ställa alltså, lite krav när det ändå är en relation. Exakt. Datorn ska ju inte ta upp relationens tid eller alltså nödvändig tid för relationen. Sen är det också så här, jag kan tänka egen tid är egen tid. Ja, självklart. Om den här personen vill ha datortid, då är det en sak. Men du ska också få din tid till det du vill göra, men det ska ändå finnas tid till er tillsammans. Annars är det ingen mening med det. Ja, annars är det inget förhållande. Nej, då är det lika bra att bara skita i det. Jag är kvinna, är kär i en annan kvinna. Denna kvinnan är ungefär 10 år äldre och jag tror inte att hon är homo eller bi. Hur ska jag göra? Tilläggas, ska jag sova över hos denna kvinnan och vi ska dricka vin? Lite vin, snacka goda minnen. Ska jag försöka något med henne eller bara låta det vara? Nej, inte försöka. Nej. Det tycker jag kan vara dumt. Om båda är singlar, börja med att kanske prata om ämnet. Vad tycker hon om den typen av relation eller vad tycker hon om tjejer? Alltså kolla lite sånt innan kanske. Kanske berätta själv att du... Att du är tänd på tjejer. Ja, att du blir attraherad av tjejer. Mm. Innan man kanske kläcker eller framförallt i... Försöker någonting så tror jag det är större risk att man förstör vänskapen. Vet personen om att du är så är det lättare att komma in på ämnet. Men alltså vi kan ju ta en jäkligt rolig historia om oss två. Jag är ju bisexuell. Jag blir sexuellt och känslomässigt attraherad av både killar och tjejer. Och när jag började prata med Nadja så bjöd jag faktiskt ut henne på dejt. Jag måste ta en klunk. Jag bjöd ut henne på dejt och frågade, kan vi inte ses någon dag och jag kan bjuda dig på middag? Och hon bara, jo, absolut. Alltså jag tog det som ett stort skämt. Eller inte skämt, men jag tog det såhär. Ja, men som en tjejkompis, tänkte hon. Och jag bara, men gud vad bra, jag kan laga middag till dig. Jag kan köpa med mig en flaska vin. Hon bara, ja men gud, fan vad trevligt, absolut, gud vad kul. Och jag tänkte så här, alltså...
jag ska på dejt med den här bruden. Och jag bara, så jävla taggad, jag ska på dejt med henne. Jag bara, alltså jag är ju typ halva inne, hon är astaggad. Medan hon tänkte mer såhär, gud vad kul med tjejkompis som träffar mig och dricker vin och käka och ska laga mat till mig. Medan jag tänkte, jag fattar ju då till slut att hon fattar nog inte vad jag menar. Nej, alltså jag tog inte Lin seriös för att jag trodde att hon menar bara verkligen som en vänskap. Och jag tänkte mer, jag vill kyssa dig i slutet av kvällen. Men det tänkte jag då. Vi har by the way aldrig kysst varandra så att ni kan släppa det, den tanken. Men grejen är så här att det här var ju långt innan jag ens tänkte tanken att jag kanske så här attraheras av tjejer. Mm. Eller jag har tänkt tanken men jag har aldrig liksom kommit så långt att det skulle bli en handling. Mm. Så jag förstår att hon, du är skitnervös. Ja. Men jag var ju inte det för du jag var ju bara rakt upp och ner och bara, jag ska bjuda på middag. För jag trodde att det framgick, men det gjorde det nog. Men det var mer att du var så här. Nej, men, det är inte säkert på att, nej, jag menar, följer man dig också så ser man ju faktiskt att även om du tycker att du faktiskt visar någonting så tycker alla andra att du är ganska öppen med allt ändå så att man vet inte allt. Nej, men det är verkligen så som Robin säger. Från mitt håll så hade jag nog, säg att vi hade spolat tillbaka bandet och du hade frågat mig så här, vill du käka middag? Förbjuder på en dejt. Så hade du nog sagt såhär, du, det är så här att jag gillar både killar och tjejer. I ditt fall då, nu vet inte jag med den här personen. Jag attraheras utav dig som person. Skulle jag kunna få bjuda dig på en dejt? Mm. För att då hade jag mer så här, ja eller nej. Då hade jag kanske mer såhär, okej, vi kan prova men jag vet inte om det är det jag vill. Ja. Utan det är mer såhär, okej, jag provar men jag vet inte vart det kommer sluta. Nej, precis. Och det är lite det jag vill säga. Att bara så här, så här ligger det till. Antingen är vi vänner eller så är vi inte vänner, men det här är det jag tycker om. Ja, typ. Precis. Och jag tycker om dig. Mm. Ja, bättre att lägga fram den och försöka. Ja, precis. Än att det blir så oklart. För jag tyckte att jag var jätteklar. Jag är gravid. Han som ska bli pappa är inte redo att bli pappa. Dessutom är jag gift med en annan som jag har separerat ifrån. Men ej skilt mig ifrån. Vill dock behålla bebisen, gör jag fel. Hur hade ni gjort, kram? Robin, vad hade du gjort? Om jag hade varit killen som, alltså här framgår det inte om han har sagt själv att han inte är redo. Men låt säga att jag säger att jag inte är redo. Mm. Och jag vill inte. Om personen då i sin tur väljer att behålla. Jag som kille, jag har inte liksom makten eller rätten att bestämma vad ni tjejer ska göra. Men däremot så får ju hon i mina ögon var liksom beredd och acceptera på att jag gör det själv, att inte förvänta sig att han ska vara en del. Nej, hon kan inte komma och säga, ja, det är ditt barn, du ska betala, utan det är liksom, vill hon behålla och han är inte redo, då ska han inte behöva. Mm. Han säger ja. Alltså ska någon tvinga någon annan, det är lika fel som att tvinga en tjej att göra abort. Jag förstår dig, men som jag tänker så här, det är jäkligt taskigt också mot barnet som kommer växa upp med en person som inte ens finns där. Men det är också så här, det är jävligt egoistiskt att bara säga, jag vill ha ett barn. Men man måste också tänka på barnets framtid. Jo, det är det han kanske gör genom att göra klart att han inte är redo. Här tror jag att det bästa är att vara ärlig bara. Ja, och speciellt med tanke på att det verkar ändå vara relativt infekterat. Nej, men precis, hon har ju redan en annan grej att bearbeta. Mm. Det kan ju liksom påverka ännu mer onödigt drama och påfrestning för hennes kropp framförallt. Så vad hade ni gjort då? Jag hade nog tyvärr, även fast jag inte förespråkade någonting. Men om pappan inte är redo, du är inte skild, det kommer nog hända en del grejer i ditt liv. För sig, jag vet inte hur du är som person. Nej. Det vet jag inte heller. Du kanske är värsta powerwoman och hade klarat det. Men jag personligen hade nog inte klarat av det. Då, fine, kör. Se över livssituationen framför. För det är ingenting som bara säger, okej, det här är bara månader i mitt liv. Utan det här är liksom resten av mitt liv. Det här är resten av livet. Mm. Mm. Både min och Lins åsikt är typ, nej. Gör abort, alltså egentligen. För det är inte bara för din egna skull, utan det är även för barnets skull. Så och lyssna på pappan till barnet. Ja, precis. Han kanske känner så här, bara, vi kör. Ja, men kör. Ja, för hur ska man kunna säga till sitt barn, liksom, jag behöll dig mot din pappas vilja. För man kan inte säga till barnet heller att, nej, han vill inte ha barn. Utan hon får ju även vara den som förklarar att jag ville ha dig mot din pappas vilja, för han var inte redo. Vi kör vidare här då. Och har verkligen noll lust att ligga med min kille. Älskar honom mest men har inget sug. Why? Det är knas med hormoner så det står härliga till. Mm.
Eller så har hon en extremt oattraktiv kille. Men hon älskar honom så att han bör vara väldigt attraktiv i hennes ögon. Jag skulle definitivt säga att kontakta läkare och kolla hur hormoner faktiskt mår i kroppen. Alltså alla har sina ups and downs med allt. Och det är även med sitt sexliv, tänker jag. Ja. Sen kan det ju också vara, det kan vara i förhållandet, det kanske är dåligt förhållande personligt med en själv. På jobbet. Varför ställer man frågan om förhållandet är dåligt? Alltså hon säger ändå att hon älskar honom mest. Och anstränger sig till och med för att liksom säga, vad är det för fel? Ja. Så det måste ju vara bra. Ja, precis. Att... Men alltså det jag kan tänka är så här också, att det är svårt att ta steget till det. Ja, det är det. Man kanske vill, men man... Känner inte att kroppen funkar med en. Nej, exakt. Man kanske vill här, men inte här. Ju mer man har det, desto mer vill man ha det. Gör någonting som får dig att tänka på något annat. Försök att ha en orgasm om dagen. Har du intresse för att leka med dig själv, då är det någonting som finns där. Men var inte rädd för att kontakta läkare heller. Nej. Det gäller även killar. Nej. Killar som inte har lust. De har extrem testosteronbrist. Man bör gå till läkare. Okej, så vi summerar detta som typ testa lite. Alltså prova dig fram eller gå till en läkare eller både och. Ja. Eller? Mm. Vi kan flytta från sex till något annat. Hur lagar man god mat? Jag har en sambo som inte tycker jag lagar god mat. Vad ska jag göra? Antingen ska han laga maten. Eller om du verkligen vill lära dig att laga mat. Kolla på YouTube, kokböcker. Det finns massa grejer att kolla på. Och det finns så här grundgrejer man kan lära sig. Som är väldigt enkla. Eller så ber du bara din sambo laga maten om han inte diggar din mat. Det här är en fråga till er faktiskt. Jag vill så gärna leva poly eller swingers, men är så osäker på mig själv. Vad ska jag göra? Vi är ju som sagt öppna swingers. Har du en partner och vill svinga, prata. Ja, alltså det går aldrig att säga någonting förväg. Nej. I alla fall inte om det är, inte när man inte vet vad det innebär heller. Alltså, ja, precis. Läs lite om det, kolla lite. Det finns dokumentärer om swingers. Är båda intresserade, gå på besök på en klubb. För det finns ingen måste på en klubb. Nej. Alltså där kan du vara och bara... Titta. Man kan vara social, man kan titta, man kan se hur det är. För det, är liksom, det finns ingen måste. Det vi kan säga av egen erfarenhet är att... Vi har aldrig bemötts så respektfullt som man gör där. Att säga någon nej så är det nej. Vill inte båda, då är det bara släppa det på en gång. Vi säger alltid, den som vill minst bestämmer mest. Precis. Nej, men det här alltså... verkar ju vara en person som inte har partner. Jag vill så gärna leva poly / swingers. Men är så osäker på mig själv. Vad är poly? Det är att man är ensam tjej med två killar. Eller två tjejer och en kille. Att man är tillsammans med flera stycken. Vi tar en liten break här nu för att nu vaknar en liten bebis. Polly är ju att om jag som tjej vill ha relation med fler. Eller om jag som kille vill ha relation med fler. Att man kan bli kär i flera och bo tillsammans. Det är som att Robin ska ha mig och Nadia som flickvän. Eller jag ska ha Robin och Nadia som... Jag är kär i min killkompis, men han vet inte om det. Hur säger jag det? Han håller på att skilja sig. Alltså jag hade bara så här, jag hade sagt det rakt ut, tror jag. Jag hade bara... Gör en TikTok, det är en trend nu. Där man sitter och bara, I kiss my best friend. Och se vad som händer. Är man i skilsmässa så kommer det skapa mer problem. Och det är liten chans att du får den reaktionen du hoppas på. Han kommer nog bara stöta bort och bara, för att han behöver fokusera på sitt... Men det jag tänker också, det är att personen som är i skilsmässa, antingen så vill personen ha uppmärksamhet, eller så vill den inte det. Mm. Men om personen vill ha uppmärksamhet så är det oftast ingen bra uppmärksamhet. Nej. Utan det är bara, ja exakt, det är bara för stunden. Visa att du finns där som en bra vän, för det kan i sin tur leda till en bättre grej istället. Så var inte för på, men... Var en jättebra vän. Var den som finns där. Var bara en bra vän, men räkna också med att du kan bli sårad. För att personen behöver förmodligen en rebound. Mm. Och du vill inte vara den personen. Min kusin brukar skicka nudes till mig utan att jag vill, och han vill även ha sex med mig. Berätta för familjen och visa för familjen och ta bort människan ur livet. Ja, det är en sjuk människa. Du ska aldrig få nudes om inte du ber om det. Så att
Gäspar du nu? Ja, du det. Ja, okej. Okay. Men vi avrundar här idag. Jag vet inte vad vi ska kalla det här för, men... Relationsakuten. Vill du ha mer utav dessa videoklipp så kommentera på Instagram. Eftersom jag har inget kommentarsfält. Gå in på Linn, Robins kanal. Puss och kram. Glöm inte att prenumerera och tryck tummen upp. Hej då!